Broder Ren och broder Jun kommer att göra en mötesresa till Sverige och olika församlingar i vårt land mellan den 12 och 20 oktober. Följ gärna annonsering i kristen press i Ljus i Öster, så kommer du att få se var och på vilka platser de här gudstjänsterna och mötena kommer att ordna. Vi ser verkligen fram emot ert besök i Sverige, och vi hoppas att Guds ande ska få verkligen smörja er och påverka hela det kristna Sverige. 我们在瑞典已经开始预备了，你们10月份呢，你们要来到瑞典，我们已经开始为你们祷告，我们求神不断的恩膏，你们来到瑞典的时候，你们有种圣灵受的意象啊，你们就把神的意象给了瑞典的教会。阿门，我也是在祷告，渴望能够带着圣灵的火和新鲜的话语，我们。 Jag ber ju för, jag har redan börjat be för det, att när vi kommer så är vi brännande av Guds eld och har en levande vision och en commission att ge till människorna, så att de reser sig upp och vi kan tillsammans hand i hand arbeta för den fullföljelsen av missionsbefallningen. Amen. Jag tror verkligen vi behöver det här budskapet i våra svenska församlingar. Tack för det här fina samtalet som vi har fått ha med er. Må Gud välsigna er och välkomna till Sverige i oktober. Ja, tack. Tack så mycket. Tack.